Men en natt går fort. Och det är redan dags att vakna. God morgon, god morgon! Nu skulle Laila varit här. Fått lära sig hur en riktig rocker vaknar på morgonen. Hygienen är extremt viktig när man är på turné. Ja, det är viktigt att själen får sitt på morgonen också. Oj då, det där gick ju bara av farten. Gör inte detta hemma.